Imre, skal jeg lige have fikkerne? Lige. Hej! Oj, jävlar, nu blev det fan läskigt. Nu är det läskigt för tittarna, Murre. Förstår du det? Nu är det läskigt för tittarna. Ja. Murre! Titta! Titta! Murre! Han älskar det här. Murre katt! Nu ska vi trycka upp den i näsan. Nej. Ja, Murre! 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 Hallå, Murre! Joel, titta här! Det här får inte du göra. Murre! Murre! Ja, Murre! Ja! Den skuldigaste katt! Hej, hej! Det här är min hand som stryker över Murre. Åh jävlar, där rörde han på sig. Ursäkta mig, vad säger du va? Janna, varför säger du så? Titta. Varför säger du så? För att du säger så. Va? För att du sa att jag skulle vilja. Murre. Murre, säg miau. Janna, Murre, säg miau. Miau. Säg miau, Murre. Miau. Miau. Den stirrar på mig. Miau. Säg miau. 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 Miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Murre, säg miau då. Säg miau, Murre. Murre, säg miau. Janna, sluta sparka, alltså jag filmar det här. Murre, säg miau. Murre, miau till mig. Jama heter. Prata med mig. Miau. Prata med mig då. Vi pratar med mig. Säg miau någon gång då. Prata med mig. Säg miau någon gång när jag måste lägga upp den här videon. Du säger miau när vi är tillsammans, men du säger inte miau när någon är hemma med dig. Nej, eller hur? Miau! Ja. Han såg på mig. Ja. Det kallas för circle of life. Om du inte visste det.